Och jag märker att det är kaos och det är bara en dålig bild, du vet, av... Alltså det är många som smutskastas av den här bilden, du vet. Det är inte alla som håller på. Och det har varit farligt, du vet. Det är många som tycker att det är jätteläskigt och du vet, det finns föräldrar som tycker det är läskigt. Barn, de här explosionerna, de springer och skriker till sina mammor och sådana saker. Och som jag sa till dig också tidigare, att min mamma ringde mig och sa till mig, kan jag gå och köpa mjölk? Och är det säkert att gå och köpa mjölk? Och du vet, jag blev skitarg när min mamma sa sådär till mig. För jag tänkte, du vet, varför ska min mamma känna sig otrygg, du vet, här där jag bor och sådana saker. Och sen, jag vet inte, alltså, det har varit kaos helt enkelt. Alltså, jag vet. Vad tror ni det är som gör att folk bränner bilar vid sitt eget hem och kastar sten i sitt eget område liksom? Vad tror ni det är som gör det här? Alltså folket är arga, de är arga på poliser. Vi blir liksom, de förnedrar oss. De sitter och kallar oss apor, invandrare, de slår oss, de misshandlar kvinnor här. De har ju ingen respekt. Sen kommer de hit och spelar cowboys och skjuter en 69-åring. Det är bara, jag tar det som förnedring. Så jag förstår folket när de håller på sådär. Men ändå inte, vi måste börja tänka på våra föräldrar. För det börjar bli överstyrt. Och vi som grabbar som bor här, jag tycker det är vi de enda som kan stoppa det här. För jag tror inte att polis kan stoppa eller väktare någon annan. Det är bara vi som bor här, folket. Om vi håller ihop är vi ändå som kommer stoppa. Men som sagt, vi har gått runt och pratat med de flesta. Och sagt att det får lugna ner sig idag. Och vi får hoppas att inget kommer hända idag. Vad tror ni? Är det samhällets ansvar att stoppa det här eller är det Husbybornas eget ansvar? Eller är det stenkastarnas ansvar? Alltså jag tycker egentligen att det är vårt ansvar att stoppa det här, du vet, för att sanningen som jag har märkt, du vet, folk de är inte rädda för polisen, du vet, och på riktigt... Det finns inte alltså, det finns ingen rädsla för dem, man skiter i dem alltså. Det finns inte den här rädslan för polisen och du vet, grejen är, jag tycker på ett sätt, du vet, alltså det här är min åsikt, jag vet inte vad folk tycker, jag tycker polisen de är för snälla, du vet, om jag ska vara ärlig, alltså polisen de kan göra mycket värre, folk kanske inte håller med det jag säger, men jag tycker ändå att, du vet, vissa säger, du vet, 69-åringen dog och såna grejer. Men jag vet innerst inne alla skiter i den här 69-åringen. De har fett tråkigt, de vill bara gå ut. Det blir som action, du vet, för dem. Alltså det blir, du vet, första stenen den är svår att kasta, sen andra stenen blir rolig, sen när du står mellan 100 personer, du vet, det blir sådär. Du har någonting att göra på kvällen, du vet, istället för bara sitta, du vet, på en bänk och, du vet, tugga pipas eller någonting. Men det betyder inte att de inte kan gå i skolan och, du vet, söka jobb och såna här grejer. Det finns många människor här som jag har förstått. De pallar inte jobba, de vill inte jobba, de orkar inte jobba, de tycker det är tråkigt att jobba. Och sen, du vet, sen de skyller, du vet, sådär på samhället. Men alltså det här är fortfarande, jag säger det min åsikt, många här kanske inte håller med mig. Men jag tror att det är enklare att vara det är enklare att inte jobba, det är enklare att vara arbetslös och bara skylla ifrån sig. Du vet, livet ska inte vara ett paradis, det ska inte vara skönt, det ska vara jobbigt, folk ska få kämpa. Han som har fin bil, han har kämpat för att få den här fin bilen, du vet, fattar du vad jag menar? Så... Jag vet. Så ni tror att det är liksom att man är uttråkad helt enkelt och inte på grund av... Det är ilska, alltså jag tycker att det kan vara både och. Vissa tycker att det är uttråkad, vissa tycker att det är fel, det är polisen att skjuta en 16-åring. Jag tycker att polisen har gjort fel att skjuta en 16-åring. Det där är fel, jag är arg för det. Men kanske finns det andra, jag kan inte prata för alla. Det är som sagt, det är vår åsikt. Det vi vet i alla fall är att polisen, alltså, de är inte särskilt omtyckta i området, förstår Nej, du? de är inte snälla på riktigt. Alltså, som jag sa till dig också tidigare, att vi ser, du vet, jag har aldrig varit, alltså jag har aldrig haft någonting sådär, du vet, jag har inte haft värsta hatet för polisen egentligen. Jag tycker det är lite löjligt egentligen att hata polisen så här mycket. Men det finns vissa saker som får dig att tänka, vem fan är de, du vet? Jag har inte gjort någonting, du vet. Ja, typ maktmissbrukare, som jag sa till exempel innan, att jag brukade sitta med några poliser, vi säger typ för när jag var liten, de pratade med dig i 20 minuter, vad ska du göra ikväll, det är valborg, ska du gå ut i stan, ska du festa, ska du göra såna här saker. Sen helt plötsligt efter 20 minuter du tänker, vad sköna de här är, de är inte som alla andra poliser så här, som vi tror, du vet, alltså. Och sen helt plötsligt efter 20 minuter hon säger till mig, ja grabbar, vad har ni i fickan, kan vi gå och kolla vad ni har, du vet, man mår dåligt i hjärtat, du vet, de visiterar dig framför din mammas kompisar tänker, kolla på det här gatubarnet, hon går och sprider rykten till hennes kompisar att hans son, han stoppas av polisen, han är en kriminell, han är det här. De poliser jobbar, de känner oss och de vet vilka vi är och de vet att 100% om vi inte håller på med något sånt. Ändå stoppar de oss, kollar igenom det oss varje dag. Vi har ju liksom släkt, vi kan inte liksom, de stoppar oss och kollar igenom våra fickor hela tiden. Det är liksom... Man får nog alltså, till slut man får nog.
Men hur ska relationen med polisen bli bättre om man kastar sten på dem? Det är inte det handlar om att relation ska bli bättre. Det handlar bara om att slå tillbaka. Därför man kastar sten på polisen. För att de tror att de kan göra vad fan de vill utan att det blir konsekvenser. Utan att de får något tillbaka. Sen nu här, de får något tillbaka. Som ett meddelande. Är de våldsamma är vi våldsamma. Så är det bara. Så länge det finns kriminalitet kommer de aldrig komma överens med polisen. Det är två helt olika grejer. Så glöm det där sociala kommunikationen mellan ungdomar och poliser. Det finns inte. Så han har helt rätt i vad han säger. Tror du kan förändra situationen då? Ingenting kan förändra. Det är personer som måste ändra sig själva för att ändra situationen. Alla här gemensamt tycker att det här är kul och vill vara våldsamma mot polisen. Så ingen är direkt politiskt intresserad. Men jag tycker som sagt, alla folk har förstått nu. Det här börjar bli understyrt, eller överstyrt, förlåt. Men vi kommer se till att det här inte kommer hända något mer. Man tänker på föräldrar. Det är enda saken, det är enda skälet. Vi vill att föräldrar ska kunna... På dina egna, alltså på sina egna? Ja, precis. Och vi vill att de ska kunna handla i trygghet. Men det slutade sådär. En kaosig kväll. Men om vi ska sammanfatta innan vi lämnar över till studion, och nu får ni rätta mig om ni tycker att jag sammanfattar fel, men att det är, främst tycker ni att det är individens eget ansvar att stoppa det som händer i Husby, och att, ja, hur skulle ni sammanfatta det mer? Det finns inte anledning för äldre människor att sitta och kolla på när polisen blir attackerade av ungdomar. Man ska mest tänka på att inte få en sten i huvudet. Så jag skulle inte låta min mamma härja runt här när det blir sådär. Jag vet inte, men jag ska säga så här, alltså jag tror alla, han sa en sak, att det är vi själva, vi måste ändra oss själva. Så vi måste kolla i spegeln, ändra sig själv. Om man försöker göra ett bra alltså, av sig själv, man kan alltid försöka bli bra. Och sen om det inte går bra, du vet, jag tycker det lättaste att göra det är att skylla ifrån sig, jag tycker. Alltså, man kan skylla på polisen, man kan skylla på samhället, man kan skylla på allt det här. Men innerst inne, du vet, ingen tar tiden att skylla på sig själv. Du vet. Alla leker som att, du vet, det är polisens fel, det är samhällets fel. Och alla i Sverige egentligen, när du tänker efter, det finns skolor i Husby och det finns skolor i Östermalm. De i Östermalm, de hade till exempel förebilder, de såg till exempel Jannes bror, han har blivit advokat, Jonas bror, han har blivit, jag vet inte vad. De tänker okej, jag vet hur jag ska bli en advokat, jag vet hur jag ska bli en, du vet, jag vet inte vad, till exempel. Men vi har inte sett de här, du vet, förebilderna som har blivit någonting av skolan. Så vi har tagit skolan som som ett dagis, på riktigt. Vi har tagit skolan som dagis, och jag nu, typ jag har blivit 25 år. Det var alltså